Alla har ju inte, det är ju bara en som lyfter upp gången. Men även till, alltså de här är antagligen mjukare och kan man lägga sig i. Prova mina som är där, det är de gamla, men de är lite längre. Virar du på ordentligt nu? Så. Ja just det, det finns olika längder också. Det såg jag på. Vad är det meter som är? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.